Okay. Thank you very much. Kanada, Vancouver, OS-byn. Bostedt anropar Bajenkvällen på Hovet i Stockholm. Hej allihopa, jag tänkte be att få störa några minuter så här innan matchen börjar. Och anledningen att jag vill störa er, det är för att konstatera att det stöd som ni fans har gett Bayern Fans Hockey under de här 2 åren, det har varit ovärderligt. Och utan det stödet så hade det inte blivit det ändå har blivit nu faktiskt. Med andra ord, ett jättestort tack och samtidigt en förhoppning om att vi nästa år också kan få det här stödet vidare. För ni ska ha en sak klart för er allihopa. Det är att vi i laget, både ledare och spelare, ger allt för Bayern, Hammarby och för er fans. För vi vet att ni är likadana. Och nu hoppas jag att ni får en väldigt trevlig kväll på Hovet. Jag garanterar att det kommer bli en bra och intressant match och jag garanterar också, för det vet jag, att det som kommer ske på läktaren förmodligen blir ännu bättre. För så var det förra året. Så att nu kör vi, okej? Häng med nu. Det är vi som är Hammarby. Det är vi som är Hammarby.